har vi kommit in i vecka 49 här. Och det har hunnit bli i alla fall rejält kallt. Och kommit till och med massa snö här i Vändelsö, strax söder om Stockholm. Idag så tycker jag att vi ska fortsätta samla massa grejer. Det finns massor av bär, till exempel, att fortsätta att samla utomhus. Och det gör jag idag. Och jag kommer också att göra godaste extremt snabba egna nyponsoppan. På sån här frostnupna nypon som är... Ja, det blir så otroligt god smak på den. Och går så otroligt fort att göra. Jag kommer också samla en massa andra slags bär som fortfarande faktiskt finns att skörda utomhus. Jag kommer att... vi kommer kolla in en massa olika chilisorter som kan vara spännande att odla. Och strax faktiskt börja så också. Så att de hinner bli stora under nästa år i en massa chilifrukter. Men jag kommer absolut börja med en superviktig sak nu när det hunnit bli kallare ute. Och det är ju vintersådderna. Jag ska bland annat såklart så havroten nu. Den är jättebra vinterså. Jag kommer också så en massa gräslök. För nästa år vill jag ha väldigt mycket gräslöksblommor nämligen till ett projekt. Men också nästan viktigast av allt, som jag tycker i alla fall, att vinterså. Det är palsternacken. Här har jag en massa palsternacksfröer som jag har samlat själv i år. Jag låter alltid en eller ett par fina palsternackor stå kvar. För år två så går den upp i blom. Och det är då det är perfekt sen att kunna samla de här fröerna. Därför att just palsternacken är så här fröer som verkligen behöver vara färska för att kunna gro bra. Det är verkligen inte alla fröer som är så. Vissa fröer kan ju man ju ha mängder av år och till och med gurkfröer har jag hört ska gro efter flera hundra år. Men palsternacksfröna, de vill vara färska för att kunna gro bra. Och de är också perfekta just att vinterså tycker jag. Så det ska vi sätta igång med nu. Det är otroligt lätt att vinterså. Och på det sättet så efterliknar man egentligen bara naturen. Det vill säga att fröna trillar ner på hösten eller vintern. Och så gror de när det är exakt rätt tidpunkt för att gro. Vilket gör att de oftast gror mycket tidigare än vad de annars skulle ha gjort. Annars hade de kanske inte vågat så tidigt som de egentligen faktiskt har kunnat gro på. Vilket gör att man får också mycket, upplever jag i alla fall, mycket mer härdiga plantor dessutom. Man sår alltså mycket mer som är naturen. Jag lägger nu fröna uppe på den frusna ytan. Med precis samma vanliga radavstånd som om jag skulle ha sått dem vilken annan årstid som helst. Sen så häller jag över jord som är tinad. Så att de hamnar på precis det djupet som de annars skulle ha såtts på. Och sen låter jag det vara. Och de gror när det blir helt perfekt varmt ute. Men nu är det dags att gå in och fortsätta att välja ut vilka chilisorter som ska odlas. Ja, så har det blivit dags för mig också att välja ut vilka chilisorter jag kommer att odla den här säsongen, kommande säsongen. Och i år så väljer jag faktiskt de här sorterna. Chilipeppar, Trinidad Pea Coffee. Jättespännande sort, tycker jag. Hot lemon måste man ju alltid ha med. Det blir en espelette, också väldigt god chili. Jag kommer att odla Aji Blanco Crystal. Habanero Dulce såklart. Black Jalapeno och Padron. Och egentligen är det så här, man kan ju faktiskt vänta lite till med att så sina chilifrön. Men jag kommer ha så otroligt hektiskt 2020. Jag kommer återkomma till varför senare filmer. Men därför måste jag passa på faktiskt att få de här i jord redan nu. Och jag gör precis som vanligt då. Återbrukar gammal jord som jag helt enkelt fyller såkrukorna med. Stoppar de här i en plastpåse. Förvattnar. Så. Sen så tar jag och två fröer per bytta brukar jag använda. Lägger ner dem. En, två. Fyller på med resten av jorden så de hamnar på rätt så djup. Och så trycker jag lite lätt till. Sen ställer jag det här på värmegolvet i badrummet. Så brukar det börja gro jättesnabbt och smidigt. Supersnabba nyponsoppan gör jag så här. Jag tar den valfria mängd nypon som jag har, häller i en kastrull,
Fyller upp med vatten så det knappt täcker nyponen. På med valfri mängd socker. Låt koka sig mjuka. Och sen häller allting i en trådsil. Svårare än så är det inte. Och det som blir kvar, det går jättebra att ha när man bakar bröd till exempelvis. Och nyponsoppan blir helt magiskt god. Även slåbär finns det väldigt mycket ofta att skörda den här tiden på året. Och jag blir alltid lika förvånad över varför inte folk gör någonting av de här fantastiskt goda bären. Om man inte lägger dem i likör, eller gör likör av dem, så kan man faktiskt göra också en jättegod slånbärssaft. Jag gör lite grann på samma sätt som med nyponen. Jag öser i alla de slånbär jag lyckas plocka i en kastrull med vatten. Och därefter så häller jag på valfri mängd socker. Sen får det stå och koka ett tag tills att det har blivit till en sörja. Då är det bara att hälla upp, återigen med hjälp av en trådsil. Och skumma såklart, det gör man ju vid behov. Men svårare så är det inte. Och faktum är att just slånbärssaft, ju längre tiden får stå sen, desto godare smak blir det. Slånbär alltså, klart underskattat. Det är ju de blåsvarta enbären som är mogna att skörda. Först är de ju gröna. Enklaste sättet tycker jag att skörda mogna enbär på, det är att ta en korg eller någonting annat under en kvist där man ser att det sitter mycket bär och så skakar lite lätt. De mognar, det är de som kommer att trilla ner då. Enbären lägger jag sen och torka inomhus såklart. Innan de sen när de är helt torra såklart får flyttas över i en sån här burk. Ses nästa vecka igen. Jag tycker att du kollar och klicka jättegärna gilla.